Borde vara en. Heaven var hemma, eller? Nej, så ska. Ena runda. Du behöver inte bry dig om heaven, Så länge inte Rickard då så är det lugnt. Kommer två heaven, mot heaven. Last player standing. Men skojar. En runda. Ja, men hur ropar inte det där då? Jag tänkte säga det, vilket... Nej! Nej, vad synd alltså. Vilken jävla sepig grej. Nej, han är inne inte. Åh, fy fan! Vilken jävla runda, Oskar, snygg. Hur jävla ropar inte det där alltså? Ja, det där... Ja, men passeringsmotor, vad fan är det där? Det är Viper, ja, jag ska bli så Viper.